Hej, jag heter Henrik Jönsson. Under 2018 blev begreppet deplattformering allmängods. Deplattformering beskriver den allt vanligare process varigenom en misshaglig person fråntas möjligheter att uttrycka sig. Ytterst sätter deplattformeringarna fingret på konflikten mellan yttrandefrihet och moral i det moderna västerländska samhället. Var går gränserna för vad man får säga? Vem avgör detta? Vilka medel tillgrips? Och vad blir konsekvensen av detta? Gillar du mina filmer? Glöm inte att klicka på prenumerera här nere i hörnet någonstans, och vill du stötta mig så att jag kan fortsätta göra dem hjälper ett frivilligt bidrag mycket. Detta understryker även konfliktens problematik, för flera av de betalsätt som ännu möjliggör finansiering av mina videos är nu själva engagerade i just deplattformeringsförsök mot oönskade röster. Ändå är jag och flera andra än så länge beroende av dem och ditt ekonomiska stöd för att kunna fortsätta göra filmer varenda vecka. Jag tittar på alternativ och återkommer i detta ärende under våren. Tills dess ber jag er hålla till godo med de alternativ som finns. Idag talar vi om vår tids stora ödesfråga. Deplattformering eller yttrandefrihet. Häng med! Deplattformering är ett modernt begrepp som kommer från engelskans deplatforming och innebär att en person berövas de plattformar han eller hon använder för att kommunicera. Begreppet är nytt, men företeelsen är gammal. Det beskriver en process genom vilken etablerade makthavare av olika slag ogillar vad en organisation eller person säger och därför tillgriper ideologiskt motiverade ekonomiska, politiska och tekniska redskap för att minimera de misshagliga budskapens spridning. Det finns åtskilliga historiska exempel på deplattformeringar. Ett av de tidigaste exemplen är Shi Huangdi, kung av Qin, som lät bygga den kinesiska muren och deplattformera alla författare i Kina genom att bränna deras böcker. Önskan var att isolera Kina och att reglera historieskrivningen så att den passade kejsarens önskemål. Ett modernare exempel är Gutenbergs tryckpress som lanserades 1439. Tryckpressen var för sin tid ny kontroversiell kommunikationsteknologi och den förändrade det europeiska samhället i grunden. Läs- och skrivkunnigheten sköt i höjden, bildningsgraden ökade och på bara 70 år publicerades över 20 miljoner nya böcker i Europa. Som konsekvens cirkulerade även allt fler samhällskritiska skrifter och pamfletter. Kyrka och stat deplattformerade snart agitatorerna bakom dessa genom att förbjuda fri användning av tryckpressar. Detta under förevändningen att tryckpressen bidrog till spridandet av samhällsfarliga, osanna och omoraliska budskap. De eterburna medierna, radio och TV, monopoliserades i stort sett omedelbart av staten. Och både svenska och brittiska myndigheter ansträngde sig hårt för att deplattformera de piratradiostationer som under 1960-talet från internationellt vatten sände omoraliska budskap och fördärvlig rock'n'roll. Pirate Radio. They are a sewer of dirty, low morals. We're going to shut them down. Idag är den kontroversiella kommunikationsteknologin naturligtvis internet. Internet har i grunden, precis som tryckpressen, förändrat hela samhället och tillskänkt mänskligheten omätbara värden genom att sammankoppla hela världen i ett omedelbart flervägssamtal. Självklart uppväcker detta nya, spretiga kommunikationslandskap samma deplattformeringsimpulser som i tidigare nämnda historiska exempel. Frågan är komplicerad. Ett kommunikationsmedium där vem som helst kan publicera sig själv hur som helst, när som helst och teoretiskt sett nå hela planeten kan naturligtvis missbrukas med allvarliga konsekvenser. Historiskt sett har dock deplattformeringsstrategierna alltid misslyckats och tvärtom skadat de samhällen som tillämpat just denna strategi. Exemplen på moderna deplattformeringar blir allt fler
Och konflikten kring dessa hamnade nyligen i rampljuset efter att donationssajten Patreon i slutet av 2018 valde att stänga ner den kontroversiella brittiske politiska kommentatorn Carl Benjamin, också känd som Sargon of Akkad. Patreon motiverade sin nedstängning med att Benjamin brutit mot sajtens regler då han i en YouTube-intervju på annat ställe nyttjat ett etniskt tillmäle. Det är angeläget att noggrant överväga både orsaker till och konsekvenser av detta deplattformeringsbeslut. Man behöver inte hålla med Carl Benjamin för att ifrågasätta Patreons handlande. Och det finns även goda anledningar att ifrågasätta Benjamins koleriska kommunikationsstil. Why those thieving Patreon är ett privat företag och har inom lagens ramar därför rätt att själva avgöra vem de vill samarbeta med. Men det subjektiva och ideologiskt färgade godtycke som präglar Patreons beteende tydliggör allvarliga brister i delningsekonomins finansieringsmodeller. Att en enskild aktör, möjligen efter påtryckningar från kreditkortsbolagen som hanterar dess betalningslösning, nonchalant finner det rimligt att beröva en person dess försörjning på grund av att man inte uppskattat vad denna person sagt i ett helt separat sammanhang är djupt oroväckande. I sann marknadsekonomisk anda bojkottar nu många människor Patreon på yttrandefrihetsmässig grund. Den kanadensiske kliniske psykologen Jordan B. Peterson, debattören och programledaren Dave Rubin och författaren Sam Harris är alla namnkunniga profiler inom den nya mediekulturen som samtliga valt att lämna Patreon av etiska skäl. Exempel på andra deplattformeringar är den animerade konspirationsteoretikern Alex Jones, vars populära kanal Infowars stängdes ner av YouTube under rubriceringen hatbrott och för att han använt förolämpande termer för att beskriva transsexuella. Det glittriga och självbetitlat professionella trollet Milo Yiannopoulos blockerades av både Twitter och Patreon som bestraffning för sina följares tilltag. Den alternativa sociala medieplattformen Gab förlorade nyligen både sin domänregistrar, sin hostingleverantör och sitt PayPal-konto efter att det hade uppdagats att en person som senare begick terrordåd hade nyttjat deras plattform. Det är lätt att trivialisera dessa deplattformeringar under förevändningen att man bara sanerade bort destruktiva och hatiska åsikter från nätet, men att avgöra vad som är hatiskt nog för att rättfärdiga avstängningar är ett mycket komplicerat problem. Definitionen av hat och hotbrott präglas dessutom av en bedräglig tänjbarhet som gör dem till en farlig kriteriegrund för att beröva människor rätten att uttrycka sig. Ett exempel på detta är behandlingen av den kanadensiska lärarassistenten Lindsay Shepherd, som 2017 i hemlighet spelade in ett identitetspolitiskt korsförhör hon utsattes för efter en hatbrottsanmälan till följd av att hon visat ett videoklipp med Jordan Peterson under en lektion om pronomenanvändning. Am I supposed to comfort them and make sure that they are insulated away from this? Like, is that what the point of this is? Because to me that is so against what a university is about. So against it. I was not taking sides, I was presenting both arguments. So I don't see how I'm doing a disservice to the class by exposing them to ideas that are really out there. And I'm sorry I'm crying, I'm stressed out because this to me is so wrong. In a university, all perspectives are valid. That's not necessarily true. I don't see what's transphobic about showing a video of Jordan Peterson. This is like neutrally playing a speech by Hitler or Milo Yiannopoulos from Gamergate. What's kind of funny is I disagree with Jordan Peterson. I disagree. I don't think I gave away any kind of political position of mine. I remained very neutral. And that's kind of the problem. Detta är inte progressivt. Detta är inte att rensa bort hat. Detta är ljudet av frihetens dödskamp när den stryps av den elastiska hatdefinitionens bedrägliga snara. Sverige är på inget sätt förskonat från denna skrämmande konflikt mellan yttrandefrihet och moral, snarare tvärtom. I februari 2018 avbokade kvinnojouren ROX vänsterdebattören och författarinnan Kajsa Ekis Ekman för att hon skrivit en debattartikel som var kritisk till åsikten att kön är en subjektiv idé.
I mars initierade Expressen och Dagens Nyheter en koordinerad och kontroversiell kampanj mot Google under förevändningen att Google indexerade misshaglig information. Detta är lika absurt som att anklaga bolaget Eniro för rasism eftersom man kan finna telefonnummer till rasister i telefonkatalogen. Ytterst lyckades man ändå förmå justitieminister Morgan Johansson att under hot om tvingande lagstiftning avkräva sökmotorn självsanering. I juni drog en trojka kända svenskor igång ett drev mot komikern Anton Magnusson, a.k.a. Mr Cool, för en 3 år gammal humorlåt om det kontroversiella ämnet pedofili och såg därigenom till att Magnusson avbokades från de humorshower som är hans försörjning. I juli ringde Visbys domprost opåkallat till klockorna för att förhindra journalisten och krönikören Thomas Gür från att kunna genomföra ett seminarium vars innehåll prosten ogillade. Nu ringer kyrkklockorna, nu är det dags att sluta och nu ska vi spika upp kistorna. I september föll medieprofilen Cissi Wallin på sitt eget svärd och deplattformerades från sitt SVT-program efter orelaterade förtalsåtal som efterspel till MeToo-deplattformeringarna året innan. I oktober avbokades författaren, föreläsaren och poddaren Navid Modiri från att föreläsa på konferensen Drogfokus efter att någon hade grävt fram 2 tweets vilka inte var fullständigt samstämmiga med exakt den drogbild konferensen önskade. Och hela året rear det publicistiska etablissemanget ut sin trovärdighet för de billiga klick som blivit signum för en impotent journalism, slappt försörjd och förutsägbart upprapade moraliska krav på åtgärder mot den moderata riksdagsledamoten Hanif Bali. Vad alla dessa exempel har gemensamt är att meningsmotståndarna inte önskar möta dem med argument i ett demokratiskt samtal. De vill inte att dessa åsikter ska framföras alls. De avvikande åsikter uppfattas så stötande att man istället tillgriper alla tillbudstående medel för att helt försöka förhindra deras existens. Uppsåtet är att tjäna godheten genom att helt rensa paradiset från ormar, men vägen till helvetet är stensatt med denna typ av högfärdens bigotta föresatser. För den moraliskt ridderliga självbild man upprätthåller som korsfarare med slutligt mål att förinta ondskans härskaring i domedagsbergets rättfärdiga lava döljer i själva verket att själen redan korrumperats att tjäna Saurons totalitärt övervakande öga. It is a strange fate that we should suffer so much fear and doubt over so small a thing. Men om jag griper maktens ring och använder den för gott, inte kan det väl vara fel om vi använder den för att bekämpa onda. I do not deny that my heart has greatly desired this. In place of a dark lord, you would have a queen! Not dark, but beautiful and terrible! Varje laglig rättighet att inskränka misshagligheters existensberättigande blir också ett svärd som greppas av alla kommande makthavare oavsett om du håller med dem eller ej. Den hydra man högfärdigt förutsatt sig dekapitera kommer som konsekvens obevekligen istället att mångfaldiga just de angrepp du förutsatt dig utplåna. Man fostrar inte förtroende med censur. Man befriar inte med förtryck. Man skapar ingen frihet genom tvång. Om du inte uppskattar vad som sägs måste du istället säga någonting bättre. Håller du med om att det är bättre att rakryggat möta meningsmotståndare i samtal än att försöka förhindra meningsmotståndare från att uttrycka sig? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av deplattformeringar och censur? Skriv gärna en respektfull kommentar. Jag samlar på material av denna typ för kommande filmer. Jag heter Henrik Jönsson och jag företräder din rätt att uttrycka dig även om jag inte håller med dig. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.